Rockhold har ju liksom, han är jävligt grym. Han har visat, han bevisat, han har vunnit mot bra killar. Han är grym och det är därför han också är tippad favorit. Men jag skulle inte underskatta Branch. Han har varit ute i UFC, kommit tillbaka, hungrigare än någonsin. Vunnit sin senaste match. Han är en bra brottare. Får ner sina motståndare i snitt 2 gånger på match. Har 5 tekniska knockouter, 7 submissions. Så att jag tror att han har en chans. Man ska inte räkna ut honom. Så att jag skulle satsa mina pengar på underdogen Branch. Och jag tror han vinner på domslut.